Rickard heter jag. Jag jobbar på Taverna Brillor i Stockholm. Just nu ska jag göra en version på en väldigt, väldigt klassisk drink som många älskar att hata och älskar att älska. Bloody Mary. Och med tanke på att vi är här på Vin möter mat så får vi göra någonting som tar inspiration från matvärlden och det alla tittar över axeln när man står i en bar, det vill säga köket. Så, kör igång! Vi börjar med att vi vill ha en sellerivodka. Och lite så här på stående fot ska det gärna gå lite snabbt. Så det vi gör är att vi tar helt så mycket en vodka av bättre kvalitet. Spöjar till det genom att sätta det i en klassisk Ziploc-påse. Vi nämnde selleri. Behöver inte vara så attans knussliga. Har även där en av bättre kvalitet. Pang, ner. Det vi gör med det här nu för att det ska ta så mycket smak så fort som möjligt är att vi använder oss av ett vattenbad. Det vill säga sous-vide-teknik. Så ner i vattenbadet. Försöker vara noga med att den håller någonstans mellan 60 och 62 grader. Annars så förstör vi spriten och det vill vi ju inte. Självklart. Så jag får ligga och götta sig där i 10 minuter. Det är allt som behövs. Vi har vår sprit på gång. Vad behöver vi mer? Vi behöver tomatjuice. Hur kan vi skoja till det? Jo, vi kan klarifiera vår tomatjuice. Det tänker jag tyvärr inte göra exakt här, men det är väldigt, väldigt enkelt. Pressa färska tomater, koka upp, sila av. Ungefär så enkelt är det. Och självklart har jag redan gjort det. Så vi har en klarifierad tomatjuice. Och det vore lite för enkelt att bara servera det här med en klarifierad tomatjuice. Vi ska göra en läsk utav det. Så att vi behöver lite kolsyra. Och hur gör vi det? Snart i varje svensk hem, en soda streamer. Snart helt så mycket. Ner med vår soon to be tomatläsk. Skvätter lite. Sådär. På samma sätt så vår hemmamaskin skickar vi ner lite kolsyra den här. Inte att förväxla med vår gräddsifon. Jag skulle rekommendera en 2 stycken patroner för det här för att få ordentligt med kolsyra. Och ja, som sagt, enda skakmomentet vi har i den här drinken är att sparka igång kolsyran. Och den likaså släpper vi ut. Och vid det här laget, 10 minuter senare, som alla kockprogram sig bör, så har vi förberett det. Sellerivodka har vi här, smaksatt. Den är nu lite fisiumen, vilket kanske inte är så roligt i en drink. Så att det vi gör är att vi spiller lite mer. Den får ligga där. Nu är det vår sellerivodka. Nu har jag självklart gjort lite extra här ifall att vi får fler gäster. Men till en drink skulle jag rekommendera 50 ml eller 5 cl. Sådär. Vodka smaksatt med selleri. Nyttig dos. Toppat med tomatläsk eller klarifierad tomatjuice. Och för att få lite bättre fräschör på den här, bubblar till bra. 2 stycken citronzestar och kanske det många förknippar med en Bloody Mary. Svårt att komma ifrån. Säljer du själv.
Bra drink. Bra sällskap. En mattolkning av en klassisk drink. Här har vi en Bloody Mary.